igen YouTube och framförallt ni nördar på NesDB. Jag tänkte visa lite prylar som jag fick på lunchen idag. Jag var som vanligt hemma hos mor och far och käka, och de har gjort en liten garderobsrensning. Och då ska vi se vad min kära mor hittade och överlämnade till mig. Då är det en kartong till ett gammalt mikrodatorspel som farsan hade en gång i tiden. Och jag minns mycket väl när man fick låna den som liten. Det var sällan eller aldrig. Och sen ska vi se i kartongen. Tyvärr så är det ju inget spel utan lite papper. Men det kan ju också vara av intresse. Jag ser etiketten och säga här. Den är ganska intetsägande, men min far trodde att han hade köpt det på Ellos en gång i tiden. Och det som låg i var ju bland annat manualen till det, spelet här, Diamantjakten. Rätt coolt. Sen var det även manualer till de två Game & Watch som min far hade på det tidiga 80-talet. Fire Attack och Donkey Kong Junior. Någon liten korsen lapp till dem där. Sen var det även de svenska manualerna till spelen som, ja, ni vet säkert hur de ser ut. Det är någon standardmanual som verkar följa med ganska många olika spel. Och baksidan är Donkey Kong Junior, betydligt större och mer utrymme än de andra spelen fick. Och inte nog med det, så hade min mor även hittat ett halvt medlemskort till Nintendo Videospelsklubb. Och ja, man kan se slutet på mitt namn och mitt efternamn där. Och sist men inte minst så var det en gammal faktura från Bergsala Promotion. Ser här, jag kommer mycket väl ihåg de prylarna de hade beställt här i november 1990, för det var en sparbössa, en Mario-perm för instruktionsböcker och en tidskriftssamlare. Och jag fick dem samtliga på min födelsedag i början på december 1990. Och extra roligt med just de här prylarna är ju att jag faktiskt redan här i min samling har den andra delen av mitt medlemskort, som för första gången på många, många år nu blir mer eller mindre fullständigt. Sen har jag faktiskt även kvar farsans gamla spel. Och givetvis sparbössan, instruktionsbok, pärmen och tidskriftssamlaren som är, ja, det syns väl dåligt här, men den är så här härligt gulnad som den bara blir lite rökigt hem. Så det var väl allt för den här gången. Ha det gött och game on!